Idén med testbäddar är att erbjuda en öppen plattform för samverkan, för utveckling, för lärande, för att kunna accelerera innovation och se till att saker går från en idéstadie till verkligheten så snabbt det bara är möjligt och rimligt. Vi har bjudit in våra partners och de som utvecklar material, robotar, mjukvaror, designar konstruktioner och de som jobbar med ett utförande som betongproducenter eller prefab betongproducenter, även entreprenörer. It's a dynamic system. So based on the additives which already has in a concrete or mortar, the rheology change, the strength of the system change, the ability of hold the layers, that also change. Vi har ett system som möjliggör att printa med ett tvåkomponentsystem som gör att man kan använda accelerator, blanda in den vid mondsticket och på det sätt få härdning av betongen väldigt snabbt. Det är ju ett väldigt intressant sätt att arbeta på. Att man bygger upp en konstruktion som blir stel beroende på att man använder acceleratorn där att man kan få en kort cykeltid, inte behöva vänta på att betongen ska bränna som den normalt sett gör. Att den binder kanske på 2 timmar och efter något dygn då kan du börja jobba med den. Här kanske man får en stelhet ganska tidigt tack vare de här acceleratorerna som man använder. Because you know in cement industry, it's very CO2 intensive industry. And when I make my own formulation, I can reduce the amount of cement and add something else. It's called a supplementary cementitious material, like a slag or clay, to inside the mortar or concrete, and then print with it. Så materialbesparing är ju jätteviktigt för att vi ska uppnå våra mål om klimatneutralitet faktiskt. Med den här utrustningen kan vi börja bygga prototyper, testa dem i full skala och även utveckla hela produkten från materialet till en färdig produkt. It's a totally new experience. And like you saw it yesterday, there are multiple steps involved, and until you see it, you don't understand like maybe this is possible or maybe not, this is not possible, or maybe it will happen in 5 years or 6 years. Like 10-15 years, nobody was thinking about battery cars, and now like everybody is like electric cars is everywhere.